Tjena YouTube, välkomna till en ny video. Jag har varit hos Fyrverkeri och köpt deras nya tårtor. Jag tänkte vi skulle börja testa den här, Tokyo. Den såg väldigt bra ut när man läste beskrivningen. Det är ju ändå 30 mm, 36 skott och 648 gram. Så ja, den lär nog bli grym. Men vi kör!